1147. Låt f av x är lika med x upphöjt till 2 och visa att vi har a där. F av 3 plus a där med 4 inte är lika med f av 3, a där med f av 4. Ska vi titta. Så att f av 3 först, a där med 4 i parentes, är exakt samma sak som f av 7. Det kan man göra där, därför de är i samma parentes. Så att om vi får f av 7, det här är 7 upphöjt till 2. Alltså vår x nu är 7. Så har vi 7 upphöjt till 2. Här är vår funktion. Då har vi 49. Men f av 3 är 3 upphöjt till 2, det är 9. Och f av 4, det är 4 upphöjt till 2, det är 16. Det vill säga f av 3, adderar vi med f av 4, det är exakt samma sak som att säga 9, adderar vi med 16 och det är 25. Då har ni bevisat redan att f av 3 plus 4 i parentes är inte lika med f av 3, är därmed f av 4. B. Då tar vi f av 3 av först. Har vi 3a upphöjt till 2, så har vi 9a upphöjt till 2. Den andra har vi 3 multiplicerat med, betyder det, f av a. Det vill säga är 3 multiplicerat med a upphöjt till 2. Den här a där inuti är vår x. Så har vi a upphöjt till 2. Nu ser vi att det är 3a upphöjt till 2. Det vill säga vi har bevisat att f av 3a tillsammans är inte lika med 3 multiplicerat med f av a. Den här betyder att vi multiplicerar f av a med 3.